Vi har fått en konstig ko med konstiga små horn. Mamma Mu var en sång från början. Och jag brukar säga att allting började med en sång som hette Mamma Mu. Som handlade om en konstig ko som kunde vifta med hornen. Det var ju kring alla de här sångerna som vårt arbete handlade då de här första åren. Och då hade vi gjort så många sånger så att vi blev ombedda att göra ett musikprogram för barn faktiskt. Så det blev det en kråka och en ko som skulle prata med varandra mellan låtarna. Se kråkan, klappa takten, 15 kronor! Va? Men 15 kronor ja. För att se dig klappa takten. Mu, vad dumt. Tyst ko, annars tar jag 20. Det blev ju en oerhörd succé alltså. Så vi tyckte att där kanske man skulle kunna göra en bok av. Och då hade vi ju gjort en julkalender i radion. Dels så fick det ju en annan spridning. Julkalendern hade ju en viss status då. Och så skulle man ju få en ritad kalender. Och det var ju då vi fick kontakt med Sven Nordqvist. Och då hade jag kommit ut med några Pettersson-böcker själv. Och jag kände till Mamma Mu och Kråkan genom radion, för ungarna lyssnade på det och jag brukade också tycka de var roliga. Så det ville jag vara med om. Och då hade vi lite först skissade jag en del på hur de skulle se ut. Och det var mest problem med Mamma Mu tyckte jag. Kråkan gjorde jag en liten rafsig skiss bara och det tyckte de stämde precis med det. Han såg lite sådär risig ut på något sätt. Men Mamma Mu höll på med att testa lite olika. Men till slut vande de sig vid och även jag. Böckerna är översatta i över 30 språk. I Norden, i Tyskland och nu börjar det bli Polen och de här. Ja, också långt ut i världen i Kina och Indien nu där jag har kollegor som översätter och ger ut böckerna. Mera Fat heter nu, ja. Ja. Men då står vi i bryggan och leker med båtar och Kråkan, han vill ju inte vara med sånt, såna barnsligheter förstås. Utan han vill ha en snabb båt. Och så ska han tänka ut, göra en ritning på en jättesnabb båt. Och det var ju lite problem för mig också, hur ska man kunna, det var typiskt Jöja, det överlåter inte med det, där får Sven lösa, tänk på. Hur man gör om en eka och några åror till en resebåt. Ja, men jag kom på något sätt i alla fall hur man kan få det att snurra. Några sekunder i alla fall. Men det misslyckas. Han tappar taget så han flyger iväg istället. Hallå, Mamma Mu? Är det du? Mu?